Okej, så här är en liten beskrivning av hur jag ibland jobbar för att ta hjälp i spelskapande av ChatGPT, den här magiska chatbotten som OpenAI har levererat. Jag har en beskrivning av mitt spel på en och en halv sida, någonting sånt där, ett Google-dokument. Vi ska se, ja, drygt en sida. Och jag har lagt in en grej här i början som säger att det här är en beskrivning av mitt spel. Jag vill att du ska hjälpa mig att göra ett jättebra spel. Snälla, svara på frågor som jag ställer. Är du snäll? Så jag kopierar här. Tar mig in i ChatGPT och klistrar in. Så får vi se om den svarar, för det är hög belastning hela tiden nu. Jag hoppas att det inte prasslar för mycket. Jag sitter i en bil och spelar in det här. Ja, som ni ser så är det lite väntetid. Och så går tiden. Ja, vad frågar jag ChatGPT? Ja, men det är alla möjliga saker jag funderar om. Okej, säger den. Okej. I'm considering. Jag funderar på att ändra namnet på en färdighet från fight till attack. Considering changing the skill name fight to attack. Attack to better separate it from control. What do you think? Då har den här liksom tuggat i sig texten ovanför. Att det tog så här lång tid för den att svara, det var ju inte för att den behövde tänka länge. För det, alltså, är det bra responstid så tar det liksom mindre än en sekund innan den är klar. Utan det här är för att det sitter miljoner människor och använder ChatGPT just nu. ChatGPT är gratis. Det är en testversion som används. De har för att förbättra och utvärdera sin tjänst och sånt där. Kan mycket väl börja kosta. De har börjat rulla ut någon liksom premiumvariant eller motsvarande. Som kostar $42 i månaden. Okej, okay, jag sa inte jättemycket. Vad kan man mer säga? Men jag kan be den skapa en bra pitch på en bra kort pitch till mig. Can you give me a short pitch for the game to use when presenting or describing game to potential publishers? Lite mer komplex fråga än den första. Jag förväntade mig väl inte att den skulle kunna ge mig jättedjupa insikter. Men det är en sak jag funderat över, så jag frågade det i alla fall. I det här spelet så finns det onda monster som heter, eller kallas för ganglier, eller ganglia, av tre olika slag. Jag ska fråga om förslag på olika ganglier också. Ja, okej. Kanske lite för tekniskt. Tack. Can you give me a pitch that also says that the game has some strategic depth and is fun also for parents? Frågetecken. Kan man liksom fortsätta dialogen med den här, be den förfina saker och fixa. Jag hade kunnat be den att inte ta med liksom vad de olika egenskaperna och skillsen heter. Så borde jag också be den ta med att introduktionskampanjen gör att man inte behöver läsa reglerna innan man börjar spela. Kanske lite överdrivet här. Appreciate the strategic depth. Lite. Okej. Thanks.
Can you give me another pitch where skill names aren't named, but it is clear that the game is about saving protecting free imagination and free will. Also, I want it to be clear that you can start playing action campaign without reading the rules first. Efter det så kommer jag be den om ett antal förslag på namn på ganglier. Ganglier. Varför har jag valt det namnet på dem? Det kan man verkligen fråga sig. Jag har bollat det med ChatGPT också. Men det kändes rätt. Jag hittade namnet. Det är en anatomisk term på typ nervbuntar ute i kroppen som inte ligger i centrala nervsystemet. Och för mig så passar det bra för Andromeda är liksom det här hjärnan bakom det hela. Och ute i världen så finns det några läskiga, konstiga grejer. Ja, men det var inte så dumt. Thanks again. Now, can you give me some ideas for names of ganglia? I want five each of physical, digital, and psychic ganglia. Note, tell me which are which. Och det här är ju, alltså, ChatGPT är en idéspruta och ett bollplank skulle jag säga. Det är den främsta användningen jag har av det. Och den här kan ju liksom sitta och ge mig tankar och idéer när som helst på dygnet. Jag kan plöja igenom text som jag ger till liksom beskrivningar och grejer. Och jag kan be om 10 förslag till sådär. Det är inte säkert att, eller allting är ju inte bra om man får tillbaka. Lightwing, Fangripper, Shadowstalker, Rustclaw. Kolla, det här var ju Glitch Ghost på en digital. Ah, Data Breaker, Net Ninja, Circuit Crusher. Ja, men här ska jag spara. Memory Mangler. Jag gillar. Ja, men sådana saker. Vad kan man mer tänka på? Can you give me some... Ta en tack på en. Thanks. Good names. Can you give me some general ideas of things to improve in the game? Och här har man ibland tur och får liksom, men det här kan du nog göra lite tydligare. Eller så säger jag, men det är viktigt att du anpassar efter målgruppen och det finns många olika sätt att se på det här. Och det är helt sant, men det är inte så hjälpsamt. Eller användbart. Ja, det här får bli sista exemplet jag spelar in och sen är vi klara för den här gången. Okej, okay, balans, player interaction, player choices. Ja. Det här är ganska generella saker att tänka på skulle jag säga. Det har nog inte tagit så mycket från beskrivningar jag gav från början. Kanske i viss mån. Ja. Och vad...
Ja, men jag tar ett par exempel till ändå, tror jag. Jag ska fråga om speltid. Och sen så kan jag visa en annan grej jag använt för att få hjälp av ChatGPT för spelet. Thanks. What is a suitable playing time for the game? Considering the target audience. I'm thinking of having scenarios taking between 30 and 150. Oops. Minutes. Kortare än en halvtimme känns inte riktigt meningsfullt tycker jag i ett sånt här spel. Och mer än 2,5 timmar, det är ju helt galet för den här målgruppen. Men det finns ju de som bara älskar att sitta och mangla och mangla och mangla. Jag vet inte om ni har spelat talisman med ungar någon gång, men det tar ju inte slut ibland. Och jag har sett samma sak med det här spelet, eller då hette det ju Alteryx förr i tiden. Så jag tror att det är lämpligt, men jag skulle gärna höra vad ChatGPT säger om det hela. Och det här skulle man ju, allt det jag frågar här kan man ju bättre fråga spelmakarkompisar. Men de kan ju tröttna efter ett tag tänkte jag säga. Eller så här. Här kan man köra hur mycket frågor man vill. Ja, okej. Då ska vi se en sak till som jag kan visa då. Jag har, nej, det har vi helt fel. Här är vi. Här har vi introduktionskampanjen för Andromeda. Och det vet jag inte vad spelet kommer att heta. Men här är då text och grejer. Nu går det långsamt för jag surfar över telefonen. Här har vi storytext för första kapitlet. Ska jag be om återkoppling på det. Copy. Below is the story text for the first chapter in the production campaign. Can you give me some feedback? Så. Manglar den igenom det och är det någonting ChatGPT är bra på så är det ju liksom att playa texter och jämföra med andra texter. Så just textåterkoppling skulle jag säga att den är bra på. Så har man mycket text, alltså storytext och sånt där i sitt spel så är det ju liksom, du jag ska be den här göra kort storytext eller vad heter det? Flavortext till ganglia som den beskriver. Ja, ge lite beröm, det är ju snällt att börja så smart också. Ja, jag tycker att dialogen är lite platt, det kan man ju tycka eller hålla med om. Ja. Och vissa grejer som de säger när jag frågar om texter, liksom, ja men du borde utveckla det här med. Och vissa grejer har jag valt att det ska vara okänt. Man ska inte veta vad det handlar om. Och då får man ju ta det för vad det är förstås. Thanks. By the way, the ganglia you suggested before. Could you give me a sentence of flavor? Oops. Text for each ganglia to use on the adventure cards. I want it to be something like you. Nej, strunt i det. Jag får hitta på själv. Jag tänkte ge något ett exempel, men det klarar den. Det här kan vara helt galna saker. Ibland så, alltså, ju mer precisa frågor man skriver, desto bättre svar får man ju. Men det är ju knäppt vad den klarar. När jag har testat massor med olika grejer. Sen ska man inte lita på att den är faktamässigt korrekt. Har jag också upptäckt. Man kan bli riktigt lurad. När det låter otroligt sant. När den hänvisar till liksom olika forskningsartiklar och sånt där. Eller man ber den om ställen man kan läsa på för att lära sig mer om det ena eller andra. Men
så visar det sig att de artiklarna liksom inte finns överhuvudtaget. Är det här nya namn den har hittat på? Jag känner inte igen det där. Kollar du digitala, de kanske kommer Matrix Mind. Nej, det kommer jag inte. Den har hittat på nya. Hacking Heart. NetNinja, får vi den igen då? De är ju farliga alla de här. Ja, det här kan man ju tuna och få bättre. Jag fortsätter försöka få ut information från de här. Eller saker jag kanske kan använda. Ni kan ju stänga av den här videon om ni ens tittar på det från första början. Det får vi se. Och ibland så tar den bara stopp så här för den har typ 90 sekunder på sig. Sen tajmar den ut. Men jag vill ju att alla ganglier kan eller riskerar att dränera vilja från agenterna, det vill säga spelarna i spelet. De som ska fickparkera bakom mig medan en buss väntar. Men det verkar gå rätt bra. Frågetecket skulle ha varit, det blev ett plus istället. Det är det som är grejen i spelet. Och här, jag gillar, jag har ju temat om, jag vill inte säga att jag har temat om spelet. Det är precis samma tema som innan, men det är andra kläder på det. Det handlar om att försvara fri vilja från den här grå vardagen. Fri vilja och äventyr. Men nu är det modern eller mystisk nutida värld istället för klassisk fantasy. Ja, lite tjatigt kanske. Det kunde varit lite mer subtil, men gör inget. The data leech sucks away your willpower with each byte stolen. Varför inte? The binary parasite. Det är jätteroliga namn. Jag måste ta dem. Will eater. Ja. Okej. Okay. Ja, men hörni, tack ska ni ha. Det får duga för den här gången. Vi ses.